Digo, 306, Lisa 4 i sin bank 180 kronor i årsräntan på 15 000 kronor. Johan får i sin bank 234 kronor i årsräntan på 18 000 kronor. Vilken bank ger bästa räntan? Ska vi titta. Så har vi räntesatsen skulle vi räkna. Så vi tittar först på Lisa. Räntesatsen på Lisas är lika med räntan. Vad är räntan då? Eller delen. 180 kronor. Och hela är, eller kapitalet är 15 000. Så får vi 180 dividerat med 15 000. Så får jag 0,12, eller 1,2% är räntesatsen. För Johan, det är Johan, ja precis. Så räntesatsen är lika med, vad blir det? 234 dividerat med 18 000. Så 234 dividerat med 18 000. Får vi 0,013 eller 1,3%. Det ser ni redan att det är Johans bank ger mer ränta. Eller räntesats heter det.